Hej och välkomna tillbaka till ännu en Handla med mig video på min kanal. Idag så blir det lite annorlunda för att idag så ska jag faktiskt handla till mitt kalas. Jag fyllde år för några dagar sedan och till helgen så ska jag ha kalas för min familj. Så jag behöver ju handla till detta och min tanke är att vi ska bjuda på bröd och bullar med pålägg. Och sen så har jag tänkt att jag ska baka två olika kladdkakor och lite småkakor bara. Så nu sticker vi till Lidl och inhandlar allting. Okej, då kör vi igång med allt jag har handlat. Det blev inte så mycket ändå. Och sen så kunde jag inte hitta kaviar. Så det behöver jag köpa på lördag när jag ska till Maxi och köpa brödet och bullarna. För att jag ska köpa brödet och bullarna samma dag. Så att det är nybakat. Ägg, mjöl. Jag köpte lite olika köttpålägg. Alltså jag vet inte vad som är liksom gott. För att jag äter inte kött. Så jag bara tog lite blandat. Någon kalkon, något sånt här salami typ. Sen så köpte jag så här sötsack senap. För Sebbe sa igår tror jag det var att han ville ha kalkon med sötsor. Eller någon söt senap. Så jag köpte det till honom. Två olika choklad. Jag tänkte nämligen kladdkakan som jag ska göra. Jag ska göra en där jag lägger i mjölkchokladbitar. Och sen så ska jag göra en där jag lägger i vit chokladbitar. Jag har aldrig testat det, men jag tror det blir bra. Två vispgrädde till kladdkakorna. Två stycken smör, mjölkfritt smör till bakningen. Socker, gurka, paprikor, smör. Och till sist så hittar jag te. Mitt te börjar ta slut. Mitt chai-te är slut bland annat. Så jag hittar det här. Masala chai. Ska testa och se om jag tycker det är gott. Kryddigt svart te med kanelsmak. Det låter inte helt dåligt. Kostade 11 kronor så jag slog till. Skulle egentligen inte ha det men jag såg det och kunde inte låta bli. I denna videon så tänkte jag också att vi skulle baka lite tillsammans för att jag skulle baka småkakor. Jag tänkte att jag ska baka hallongottor, schackrutor och kolasnittar. Men kladdkakan ska jag göra imorgon så det missar ni tyvärr. Men det är kladdkakan jag alltid gör. Ikas kladdiga kladdkaka och sen så ska jag bara i chokladbitarna. Så ingenting komplicerat eller nytt utan det har ni sett mig göra många gånger på kanalen. Jag bakar kladdkaka ganska ofta. Men innan jag börjar baka så ska jag bara snygga till köket för att se ut som ett bombnedslag. We got time on our side. We're in a state of hope. Jag tänker att jag börjar med att göra hallongrottorna. Jag kommer länka alla recept i beskrivningen men jag använder typ alltid Ikas recept. Under tiden som hallongrottorna får grädda, de ska vi in i 10 minuter och jag har två plåtar. Jag tänker att vi börjar på nästa som jag tänkte göra. Jag tänkte göra schackrutor. Jag gör verkligen sådana här kakor som småkakor som min gamla mormor alltid bjöd på. Hon bjöd alltid på schackrutor och hallongrottor och det är sånt som sitter kvar så jag bakar
typ alltid det om jag ska bjuda på småkakor. Det ska vara lättare att skära de här sen så att det liksom blir ett schackmönster utan att allting blandar ihop sig. Så det är bäst att sätta in det här i kylskåpet, eller frysen, så att det stelnar så att man bara kan skära igenom lätt senare. Jag har byggt upp en liten station här med galler från ugnen så att jag kan lägga kakorna där sen. Det sista som jag tänkte baka idag, det är kolasnittar. Nu ligger alla kakorna här på tork, höll jag på att säga, men de ska svalna. Tänk på att skära upp kolasnittarna direkt när ni har tagit ut dem. Det blir lite svårt annars. Alltså, på receptet som jag följde så ville de att man skulle göra gaffelavtrycket så här. Men alltså, det blir ju jättefult. Det ser ju mycket bättre ut så här. Tycker jag i alla fall. Det är allt jag kommer att baka idag. Som jag sa, jag kommer göra kladdkakan imorgon. För jag ska ha kalaset på lördag. Det är torsdag idag. Så jag tänker att det blir bra att baka kladdkakan på fredag kväll typ. Och så får den stå och gotta till sig i kylskåpet. Så serverar jag den på lördagen. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hej då. I don't ever wanna be alone again. Despite all you're my best friend.